make you clean inside. Won't he make you clean inside? Okej, okay, jag ska också dra den här också. Kontentan tänker jag, eller så som jag tolkar den här sången, det är så att säga. Vadå, won't he make you clean inside? Jo, vi pratar om att leva i det som är kärleken. För om vi gör det, då kan vi med ett rent hjärta bemöta vår omvärld. Vi kan bemöta oss själva, våra barn, våra kommande barn och alla runt omkring oss. Och jag tror faktiskt att vi kommer ha ett ganska så hälsosamt liv och ett samhälle. If we live with a clean and pure and loving heart. So if you believe in that, you can sing inside. Won't he make you clean? Det var bra tryck och sådär, men nu är det lite så här. Du vet det här med hur svenskar kan vara. Lite svårt ängsliga och sådär. Såhär. Won't he make you clean inside? Won't he make you clean inside? Ellen! Inside, won't he make you clean? Inside,
en sak. Ofta mycket i svarta kyrkan så brukar man kalla det för commercial break. Jag gjorde det en gång i Philadelphia kyrkan och berättade om en kör som jag tillsammans med några andra i Tensta Gospel, Sabina och Alfonso, startade en mass choir, Stockholm mass choir. Oh yeah! Yeah! Det var härligt! Och det var väldigt många från den commercial breaken som bara, det där var intressant. Det var faktiskt så många som 500 som joinade den kören. Stockholm mass choir. Och jag skulle vilja göra reklam för den, men det går inte för det är fullt, tyvärr. Vi börjar nästa vecka. Men däremot så har vi bestämt oss för att göra sån här heldagsworkshop. Så att vi gör såna här låtar, Clean Inside, men massa låtar under en hel dag. Den 5 oktober, Stockholm Mass Choir. Kolla upp det. 5 oktober, ni är varmt välkomna dit. Och så får ni sjunga gospel med många från Tensta Gospel Choir och mig som föreledare. Det vore sjukt kul. Nu har ni ändå visat att ni är nästan lika bra som Malmö. Kanske lite bättre. Kanske lite bättre. Eller hur? Yeah. Vi sa att vi skulle flytta dit, men vi kommer inte göra det. We're gonna be staying here, right? Inside. Alright! Och nu närmar vi oss slutet, vänner. Yeah! Och så här. Okej, okay, vi kör, vi snackar så. Yes, I'm ready. Yes, I'm ready.
so much in life to be grateful, because that's one of the things we forget in life. Think about all the things we deserve, but we forget about the things we got. I'm grateful. I got my life. I'm grateful. I got my voice, and I can sing with y'all guys. Come on.
Det här var vårt extra. Tusen ska vi gå av. Eller?